Hej och välkomna till Bakom Mix. Idag är en helt ny video och idag ska vi helt enkelt få grill och vi ska typ fisk och vi ska kanske typ bara och få se att vi ska se om vi får några fiskar idag för jag vill, vi tänkte en helt vanlig vlogg, det var något toppe orden. Men det vi ska göra helt enkelt, han ska grill och jag ska fisk och ska vi se om vi får några fisk idag och tänker jag att vi börjar köra på och så får vi vidare igenom och får ni följa med att stappa något toppe orden igen. Yes, ja, jag tänkte jag skulle grilla lite idag så om fossen får upp en stor lax så då grillar vi han då. Yes. Nu har vi ju handel. Nu har vi varit och handla. Så verkar vädret vara ganska så det lyser en on-off. Jag vet inte om det kommer regn, men vi får hoppas inte att det börjar regn. För det kan bli svårare att stå till start igång en eld. Och jag tänker inte att jag skulle att riktigt skulle bli en regnskur. För jag har inte med mig några riktigt så det förberedda kläder egentligen. Jag tog bara med mig ett kaspö och mitt fiskedrag eller fiskelådhöjdare. Och så har jag hört så jag helt enkelt inte vill bli riktigt blöd och så vill jag nog att jag ska sen bara hoppas att man får ha tur för jag har haft jätte otur sista tiden med fisk så jag har inte fått något, jag har varit för varm vatten, dragarna får i vad heter det, och nu har jag som köpt lite ny drag och jag tänker att jag skulle vilja testa vad ny drag är min och de här gummijinkan som det heter väl, jag är tungre än vi är ett proffs på namnen. Men nu är jag ändå så att jag har fiskat ganska länge, men jag kan inte alla namnen på de här dragen, så om jag säger fel till sån, tittar fram den, så är det nog bara att säga att det var fel, det heter kanske, vad heter det, bubblar, och kanske det här är järker, vet du, det är typ dräggande och skeddragen och allting, så det är en sån ting. Men ja. Och jag ska grilla grisbiffar som jag köpt här och vad heter det, så har vi några korv och vi tänkte att vi tar inte jätteinvecklat men vi får hoppas att vi håller lite hela småregnen och sådana ting så är lite så det ser som så med vädret men jag hoppas att minst det slutar att regna så att och det här. Det skulle vara kul om fossen får upp en fisk för en gångs skull och så han har ju klagat på hela. Och det här, inte har fått någon fisk och varit ihop med dragen och en massa. Och så ska vi nog hoppas att det här, det är fint där och jag har aldrig varit i det stället tror jag någon gång förr. Så det här var kul att se vad jag ser ut där. Det verkar vara ganska långt bakom tackarna, eller som man brukar säga, alltså. Yeah. Och nu börjar vi närma oss och vi ska se något här lite guppeväg med lite lerväg, men att det var längre än vad jag trodde det skulle vara. Och det kanske är förståeligt, men jag tänkte att det skulle vara att det kanske är en lilla bete bara in i skogen. Men tydligen var inte det. Så är ganska lång och privat kanske om jag vet inte, men vi ska se om jag som sagt helt enkelt alltid vill ha testa fisken på inre sjöar. Se om jag kommer nå, man vet ju aldrig om jag kan komma nå. Men för det säger att inre sjöar så brukar det orden fiska förstås mest. Men jag vet inte vad är det. Jag har aldrig tänkt på att man kan finnas fisk i inre sjö som inte ens kopplat till ett hav eller någonting. Det låter jättekonstigt ibland, tänker jag, att jag var mindre alltid. Att det var så bara att varför ska jag finnas fisk i en inre sjö som inte ens är kopplat till hav eller någonting. Men som sagt, såklart att det kan ju odelfisk så är ju som det make nothing sense i alla fall. Nåja, vi börjar vara framme nu. Ja, så det är större fiskeskylten. Och vi hoppas lycka till. Så tre Simon och gör det. Så vi får ju hoppas att jag får en fisklycka. Så tydligen är det en fiskestel.
tillfälle, men jag visste inte mer vart det tips om det. Och jag har ju själv velat få testa fisk här för att jag varit intresserad av någon annan tips om det. Och här är det tydligen fisk som ska finnas. Jag tackar faktiskt jättemycket. Alltså jag tror att om jag får en fisk så är jag jätteglad på det. Så nu kör vi. Alltså jag är jävla. Jag är ju taggad nu. Jaha, då var vi fram då. Ja, vi ska söka det helt klart, syns jag. Ah, find it. No, jag har en juniorkaspö. Och vi ska som se, eller jag vet inte, kanske heter junior, men jag kallar det juniorkaspö. Nu är det bra att man har långa händer, för nu, annars får man inte... Ska se, allting är redot. Japp, och jag tror jag börjar med en, jag brukar kalla det här till gummi, vad heter det, jiggan, kallas det väl till. Så vi ska börja med han i alla fall och se om vi får någonting annat och så byter jag vidare. Det är ju ett ganska, jag vet inte hur djupt det är, men det är ganska djupt de här. Och så jag tror jag blir intressant att testa det här, men inte se om jag får det. Så det är en. Vi har med grillgolv och allting, så vi är oförberedd. Oj, persen, man kan börja tolka. Nice. Se. Måste ha en tändorna av. Nu, som helt enkelt, så har vi hört ett plask i alla fall. Så det kan vara att vi får fisklycka idag, man vet aldrig. Oho. Ja, nu ska vi se om jag varna fjort på det här. För ta sig så fri man, så börjar han ljug. Där. Och så ro man inne. Eller man ro inte, man vevar inne heter det. Jag går ut i ro inne, men man kan ro faktiskt. Men inte på det här sättet. Eller, vad vet jag? Nej, kanske inte. Elden är igång. Illa. Ja, Jakob, kan du kasta något åt honom? Jag vill se om du kan kasta något, va? Jag litar på det, det är ganska... Ja, nu har jag nog inte något bra, men... Ja, jag ska lära dig teknik alltså. Ja. Jag tänker att du någon kasta allt för. Jo, nu jag kastar förr nu, men... Ja, då lägger du till min allt, eller pekfinger allt inte det. Och så allt inte ska du lägga kraft, jag ska komma hit. Ja. Så då trycker du iväg bara sådär. Så då vill du ha att jag ska släppa, så släpper du bara iväg. Ja. Det låter som ett plan. Eller inte ett plan kanske. Men så är det ungefär. Mm. Så jag ska lära dig kasta något fall, så ska jag göra nummer två jag så länge. Ja. Ska. Ja, men du glömde någonting, Röj. Ja. Vad är det? Men asså, vad är satan? Jag släpper för tiden. Ja, vänta nu. Du kommer 12 skiter ur det här. Alltså, vänta på att jag fixar det här. Det. Hur många gånger du kastar? Hur många gånger jag kastar? Ja. Hela mitt liv. Ja. Eld. Har tungan på sikte så får du allting på topp. Tänk om Helge att titta på oss. Jag vet inte, vi tar på Helge och kollar om vi är och hälsar på i hans skogar. Snart är mat, snart är kött i färd, troligen. Ja, då har vi börjat på med att grilla, säger jag. Grillar en paprika till det jag först. Och det här. Och lägger jag på några korvar så sen får jag... Så ska det här på med lite grillsås. Vi var ju dum nog och vet det, glömma bort att ta med en fat eller en bestick eller någonting, så vi får äta på vet det, grottmänniskovis, men det går väl en gång åtminstone.
Så varm. Vi går till Jakobstad. Mycket folk kommer till Jakobstad. Vi smugglar lite mehukatti och muminsaft. Smumumrig. Mobbad smumumrig eller vad han hette. Jag vet vad jag ska testa, men jag testar faktiskt ännu. Som inte ens öppnar upp paketet. Den är fin och blå. Han är jättefin faktiskt, tycker jag. Det här säger det att är jättepopulär, men jag vet inte om jag ska tro på denna. Men jag tittar blöd. Här kommer blod, svett och tårar. Då inte man får fisk. Istället så... Ja, skadar man sig själv. Och det låter som så deprimerad. Oj, nu är det någon att lära gärna hyps här. Oj. Här kommer fisken. Vet du vad? Om man inte får fisk, om man inte får fisk på en annan sätt, så då lägger man på speedhouse. Nu är det så ren. Så att nu lägger vi på speedhouse. Oj, satan, till och med rejt. Ser du att man lägger på speedhouse, då kommer fiskrej. Men fel fisk. Inte en människa behöver vi. Vi behöver en annan varelse som heter, jag vet inte, han heter kanske Gäddan kommer, vet du, som har lekt med lille. Gäddan kommer. Nej, vad hajen kanske. Jag vet inte, det var något rent. Det går bra det här. Försöka hitta så bra och vara lite respekt som möjligt, men det var lite svårare än vad visade sig vara svårare än vad jag trodde. Ja, om vi ses i det än. Kanske inte man har tur med fiskar, men det här är fina väder och man hör så det är härligt. Det är ju, men att det ska vara roligt att få en avfall en lilla firra i alla fall. För jag har ju hört det där stället ska vara bra, men att tyvärr så har jag inte fått en app än i alla fall. Men jag måste kanske byta drag, kanske jag har lite för ljuset draget, vet jag. Och jag skulle nog vilja tipsa. Men här att kanske jag måste hurkla upp mig, eller vad ska man säga. Även den bästa kan jag aldrig få det bästa för det händer. Men det testar jag kanske lite. Typ så det är. Oh. Det var en liten rackare. Aha, där får. Oj, proppen! Ja, jag kan säga att draget popar med. Ja, nu är biffan på plats på grillen, så nu ska vi vänta på det här. Vänta tills det var klar, så får vi börja äta. Det finns... Ser du med korvan? Korvan var lite bränd, men det är nog ätbar. Det är kocken. Tyst nu bara, du ska vara glad. Äta och vara glad. Det är kocken, du ska vara professionellare än jag då. Oj. Det sitter som bränd pitta. Som fint då. Jo, vad är det här? Det här är ju inte... Alltså, han kan inte grilla korv. Smakar ju någonting av formen. Vad är det med paprika då? Nej, men det var så det. Det var så det. Det kan inte du göra någonting gott fossel. Ja.
För det svart ska inte bli av formen. No, hej, det yttersta skalet så gör ju inte något med... Ja, bättre fisklycka nästa gång. Det är gott med mat, men bättre lycka nästa gång. Ja, det var allt för den här videon. Kanske inte fisk fick vi, men någon lite föda i alla fall. Ja. Lite mer till klaga. Lite bränd hit och dit, men... Det blir inte så krant och vi är inte från stadig. Och så ser vi som allt vi ser. Ciao! Ska se nu då. Jakobs mästerverk här. Jag vet inte så smaka. Det är den största gäddan.